Man märker ju på dem också att nu är de ju försiktiga, men de är ju väldigt nyfikna. Ja. De är ju mer nyfikna än rädda. Ja. Och det är en kviga av kvigorna där som är väldigt pratad. Hon är ju enormt framåt och väldigt oberoende. Nej, hon som är 5-6-7. Ja, 5-6-7 är han, ja. Ja. Det var ju igår också när alla låg i vodan då. Och när man gick upp var ju hon den enda som låg kvar och inte brydde sig alls. De andra blev lite tidigare när man kom. Titta nu så! Nu hörni! Oj, oj, oj! Ja, vart ska vi nu då? Hej på er! Ja, vänta ska jag gå och hämta. Oh boy. Salt and mineral licks, didn't we put them in there? Yeah. I can't find them. It's in the very corner of the house. The very corner of the house? Yeah, inside. So? Okay, I think they've explored the whole perimeter.